Kära vänner, en delad frihet är ingen frihet och ett blandat tvång är ett fullkomligt tvång. Censuren är både onyttig och farlig och måste en gång för alla avskaffas. Så här formulerade sig kommunisten Anders Chydenius från Österbotten, då en del av det svensk-finska riket, vid sammanträdet i den stora deputationen, som det då hette i Finlands och Sveriges riksdag. Det var den 21 april 1766. Sverige och Finland var som sagt ett gemensamt rike, och stora deputationen kan väl närmast motsvara dagens konstitutionsutskott, eller grundlagsutskottet som det heter i Finlands riksdag. Några månader senare, nämligen i början av december, så fattade riksdagen ett beslut som i många avseenden var ett historiskt beslut. Formellt avskaffades censuren och som första land i världen infördes offentlighetsprincipen för offentliga handlingar. Därmed antogs den första lagen för tryckfrihet och yttrandefrihet. Finland och Sverige hör till de länder i världen där yttrandefrihet och tryckfrihet fortfarande har det starkaste skyddet. Och det är därför som Sverige och Finland tillsammans under 2015 firar, 2016 ska jag säga, firar 250-årsjubileet av yttrandefriheten. Men yttrandefrihet och tryckfrihet är ingen självklarhet. Gustav den tredje försökte redan under 1770-talet att avskaffa yttrandefriheten. Idag är det väl knappast en makthungrig kung som utgör det största hotet mot yttrandefriheten. Men ändå finns det anledning att ställa sig frågan hur vi idag ska värna yttrandefriheten som en grundsten i det öppna demokratiska samhället. Samtidigt som journalister utsätts för hatkampanjer i sociala media. Hur stor är risken att journalister som utsätts för dessa hatkampanjer börjar idka självcensur? Och hur ska demokratierna i Norden värja sig mot dessa hot? Det är frågeställningarna i kvällens seminarium, som är ett samarrangemang mellan Norden i fokus, Nordiska ministerrådets informationskontor, som är en flitig seminariearrangör här i Stockholm, Finlands ambassad, Publicistklubben i Stockholm och Finlandsinstitutet. Och jag vill här och nu passa på att tacka våra samarbetspartners för ett utomordentligt gott samarbete under förberedelserna för kvällens seminarium. Dessutom har jag nöjet att inbjuda er till ett litet mingel efter seminariet, och det minglet kommer vi att hålla i första våningen, och vi har också öppnat dörrarna ut mot gården så att vi också ska kunna njuta lite av denna fantastiska kväll. Därmed vill jag lämna över ordet till Finlands ambassadör Jarmo Viinanen och än en gång hälsa er hjärtligt välkomna till kvällens seminarium. Tack Anders, och jag vill också tacka alla som har medarrangerat det här seminariet. Jag vill tacka också alla som har kommit hit idag, den soliga dagen här i Stockholm. Kära vänner, för ett par veckor sedan publicerade organisationen Reportrar utan gränser sitt pressfrihetsindex för år 2016. Finland tog för sjunde gången i rad första platsen. Sverige placerade sig på en åttonde plats. Globalt sett en bra placering, men en försämring med tre placeringar för landet som uppfann pressfriheten. Även om det var en finländare, det vill säga Anders Chydenius, som låg bakom initiativet. Reportrar utan gränser ordförande Jonathan Lundqvist förklarade den svenska försämringen med att det förekommer alldeles för mycket hot
att det är ett reellt problem för många journalister i deras vardag. Men inte heller i Finland är allting perfekt. Hot mot journalister är beklagligt nog vardag också i Finland. Ett intressant och aktuellt exempel från Finland är så kallade Panama-dokumenten. Två finländska reportrar som arbetat med Panama-dokumenten blev kontaktade av Skatteverket som begärde att reportrarna skulle dela sitt material med verket då det behövdes för att utreda eventuella skattebrott. Att fråga efter materialen är väl ok, men då myndigheten hänvisade samtidigt till möjligheten av husrannsakan har man kanske gått för långt. Sveriges Radio såg händelsen som en påminnelse om att lagligt källskydd för pressen aldrig kan tas för givet. Även i de länder som toppar indexet år efter år finns orsak att påminna om varför pressfriheten är så viktig. För en vecka sedan, den 3 maj, firades den internationella dagen för pressfrihet i Helsingfors. På plats fanns 1000 journalister från över 100 länder. I sitt anförande betonade Finlands president Sauli Niinistö att yttrandefriheten är ett centralt inslag i ett demokratiskt samhälle. Bättre tillgång till information leder till respekt för grundläggande friheter och vice versa. Han sa det, och jag citerar här: med yttrandefrihet, liksom med alla friheter, följer även ansvar. Yttrandefrihet går hand i hand med ärlighet och sanning. Man får inte missbruka yttrandefriheten eller tolerera hatpropaganda. No, det är väl ganska lätt att ha ganska olika, mycket olika åsikter om yttrandefrihet bör eller kan begränsas och hur mycket, till exempel just med ärlighet och sanning. Vem definierar vad som är sant? Finns det skäl att förbjuda nekandet av förintelsen eller med lag eller stifta lag om vad som hände i Armenien över 100 år sedan? När det gäller näthat och hatpropaganda är frågan kanske lite annorlunda. Och det är dagens tema. Hur ska vi värna yttrandefriheten utan att tolerera hat och hot? Som vanligt är det mycket lättare att ställa frågor än svara på dem. Därför slutar jag här och lämnar ordet till dagens moderator, professor Anu Koivunen, och önskar er alla en väldigt bra seminarie. Välkommen. Ja, god kväll alla också för min del. Anu Koivunen heter jag och jag är alltså professor vid Stockholms universitet, men för närvarande jobbar för ett projekt, Demokratis drivkrafter, om demokratiutvecklingen i Sverige och Finland från 1890 till 2020. Och få hälsa från Henrik Menander som leder det här stora projektet som ännu pågår nästa år. Min roll idag är att leda och moderera panel och introducera kvällens talare. Temat som vi har här idag är förstås ett ämne som vi sedan några år talar allt mer om, men som vi vet egentligen forskningsmässigt väldigt lite om. Och det är därför väldigt glädjande att då hälsa som första talare välkommen doktor i medievetenskap Ragnhild Mölster, som arbetar vid universitetet i Bergen och arbetar för Nordicom. Och Ragnhild senast är känd för att ha redigerat specialnummer om hets och hat online. Så välkommen Ragnhild.
Ja, hörer dere meg? Jeg kommer til å snakke på norsk. Jeg skal snakke så langsomt som mulig. Men hvis jeg snakker for fort, og hvis det er et ord dere ikke forstår, kan dere gjøre sånn, så skal jeg forsøke å forklare ordet. Det første ordet ser dere her i overskriften, det er trusler. Det kommer jeg til å bruke veldig mye, og det betyr hot. Bare så dere vet det. Jeg jobber altså for Nordicom, som er et kunnskapssenter for medie- og kommunikasjonsforskning i Norden. En av våre formidlingskanaler er tidsskriftet Nordicom Informasjon. Der er jeg medredaktør sammen med redaktør Ingela Vadbring. To ganger i året har vi temanummer hvor vi tar opp tema som vi anser som relevante og aktuelle for medieforskere, mediepolitikk og mediebransjen og allmennheten i Norden. Og trusler og netthat mot journalister er et sånt tema. Sånn, ja. Vi lurte på hvordan trusler og netthat utfordrer journalistikken og ytringsfriheten i Norden. Her i Norden har respekten for det frie ord tradisjonelt stått høyt. Da internett ble tatt i bruk på 1990-tallet, så håpet mange at dette skulle bidra til en økt demokratisering av den offentlige samtalen. Og med de nye sosiale mediene så håpet man at dette ytterligere skulle bidra til at flere kom til ordet, og at den offentlige debatten ville bli styrket. Det er omdiskutert hvorvidt de nye mediene faktisk økte demokratiseringen i media, men det har uten tvil bidratt til at flere enn før kan ytre seg offentlig. Problemet er at dette også medfører at de mørke, negative kreftene også har flere kanaler enn tidligere, og derfor kommer lettere til ordet enn før. Dessuten så har de elektroniske kommunikasjonsmidlene, de nye mediene, bidratt til å viske ut skille mellom journalisten som profesjonsutøver og journalisten som privatperson. Dermed har journalisten blitt mer sårbar enn tidligere i og med de nye mediene. For å belyse noe av dette bidro jeg altså med en artikkel i dette nummeret. Den artikkelen baserte jeg på studier utført av journalistforbundene i Norge, Sverige og Danmark. Og mitt innlegg i dag er basert på denne artikkelen. Ja, nå ble denne pressefrihetsindeksen nevnt tidligere. Den viser at i løpet av de senere år har blitt farligere å være journalist, globalt sett. De rangerer 180 land og ser på friheten og farene for journalister. Konklusjonen i 2016 er altså at på verdensbasis så har respekten for mediefriheten blitt kraftig svekket. Og dette gjelder også for Europa. Og det er i hovedsak basert på økende ekstremisme og ultrakonservative regjeringer. De nordiske landene ligger også som nevnt høyt på denne indeksen. Og Finland har ligget der på førsteplass siden 2010. Island er ikke med, for de ligger lenger ned. De ligger faktisk nede på 19. plass. Så vi ligger jo høyt oppe, men likevel så kan vi ikke hvile på laurbærene og si oss fornøyd med situasjonen. Blant annet fordi Sverige har rykket ned 3 plasser. 3 plasser, det virker ikke så mye, men det må leses som et tegn på en utvikling som vi ikke ønsker. Og det må ses som et tegn på at vi hele tiden må være på vakt mot trusler mot ytringsfriheten, også her, selv om vi ligger på topp på disse indeksene. Derfor er det veldig viktig med kunnskap. Da jeg skrev artikkelen i fjor, var det bare Norge, Sverige og Danmark som hadde foretatt slike studier. Men i mars i år kom også det finske journalistforbundet med sin undersøkelse om det samme temaet. Og dermed kan vi få et litt videre perspektiv nå. Hvis dere ser her, har jeg kort oppsummert hvordan de er gjennomført, og da ser vi et metodisk problem, nemlig at de er gjennomført på forskjellige måter. Det er forskjellige årstall, det er ulikt antall respondenter, i tillegg har de formulert spørsmålene på forskjellige måter, og svarkategoriene er forskjellige. Det betyr at det ikke går an å sammenligne dem direkte. Likevel kan det ha noe for seg å se på dem i sammenheng, fordi det handler om det samme problemet.
Och av att se på dem samman kan man se på problemet från olika infallsvinklar. Dessutom så handlar det om Norden allsammen, och vi har många olikheter men också en del likheter. Och med ett större material så har vi också mer grundlag för att företa beslutningar. Ska vi se. Ja. Så hur stort är problemet alltså? Då har jag tagit en och en undersökelse först här på detta svaret. I Norge var det 34% som hade blivit trakasserade de sista 5 åren. Och 2 av 10 har blivit utsatt för trusler. I Sverige har drygt 41% upplevt trakassering minst en gång i samma period. Lite över 8% har upplevt det mer än 10 gånger. Och detta är en kraftig ökning sedan året för. I Danmark är undersökelsen gjort på den måten, och här är problemet ända lite större. Här har väl mer än halvparten av journalisterna svart ja på spörsmålet om de har upplevt trakassering eller trusler faktiskt. De finska journalisterna kommer bättre ut än sina nordiska kollegor. I Finland svarte 16% att de hade upplevt att bli truet. Och en dimension som det ofta snackas om i den förbindelsen, det är könsdimensionen. Är det män eller är det kvinnor som är mest utsatt för hets i offentligheten? Bland journalister ser det ut till att skillnaden faktiskt inte är så stor. Men detta är inte ett eget punkt i en del av dessa undersökelserna, så det är inte så lätt att säga det helt säkert. I Norge har en som heter Aina Landsverk Hagen undersökt detta. Och hon finner att det är lite fler män än kvinnor som upplever trusler och våld. Och det är lite fler kvinnor som hetses och trakasseras. Bland de finska journalisterna som mottog trusler var det lite fler kvinnor än män som också upplevde våld. Eller att deras fysiska integritet blev kränkt. Ja, ska vi se om jag finner papiret mitt. Ja, så det är alltså ganska likt. Men bilden blir lite mer nyanserat. För när Hagen tar med alder. För i gruppen mellan 26 och 35 år så är det dubbelt så många kvinnor som män som trakasseras. Men bland de över 56 år är det omvänt. Där är det dubbelt så många män som kvinnor som trakasseras. Och i den finska undersökelsen kom det fram att många kvinnor upplever sexualiserad trakassering, medan ingen av de manliga respondenterna i undersökelsen hade upplevt detta. Så det är alltså man, kvinnor och män hetses kanske lika mycket men på olika måter. Och det som i alla fall är en konklusion är att som journalist i Norden kan man inte räkna med att undslippa hets och hot. Och vad är det så som provocerar mest? I den norska undersökelsen blev det klart att de som är mest synliga också är de som må bota mest trakasseringer. Och det är så att trakassering är mest knyttet till synlighet, medan hot och trusler är mest knyttet till själva saken det skrivs om. Bland dessa sakerna är det de som frontar starka känslor som må tåla mest, vid sidan av de som skriver om kriminalitet och något som berör kriminella miljöer. Och i Finland, men också i de andra nordiska länderna, så är det alltså saker om migration och flerkultur som väcker starkast känslor. Och det är detta som provocerar flest trusler i alla de 4 länderna. I tillägg är feminism och likestilling ett tema som väcker hat hos många. Vem är det då som står bak trusslerna? I den norska undersökelsen kommer det fram att nästan 2 av 3 av de som truer är kilder. Medan de som chikanerar och trakasserar, det är publikum. Så där är det en forskel. Och i den norska undersökelsen som jag har truckit fram här så ser vi också att det är mest enkelt individer som står bak trakasseringarna. Och så är det då spörsmålet om hur ska man hantera detta näthatet i redaktionerna och bland journalister. Norge, Sverige och Danmark, sina journalistföreningar har ganska klara riktlinjer för detta. Den finska vet jag inte, för den har jag inte sett på engelsk, den har jag bara sett på finsk som jag inte förstår. Så
Man ska inte stå alene. Man ska få stötte i redaktionen. Man ska varsla redaktionsledelsen. Och man ska varsla politiet. De norske och svenska rättningslinjerna ger också råd om hur man ska säkra hemmet, säkra resvägen från hemmet till arbetsplatsen och säkra mediehuset. Men trusler och våld ska alltså anmälas till politiet. Men här syndes det kraftigt. Som oftast blir det inte anmält alltså. Vi ser att i Sverige anmäls det sällan, kun i 10% av tillfällena. I Norge är det ganska likt. Och i Norge och Sverige mellan 40-50% henlägges. I Danmark svarar 15% att de går till politiet med saken. Vad som sker efterpå vites inte. Och i Finland svarar 2% att sakerna följs upp av politiet. I Finland var väldigt många av journalisterna positiva till hur ledelsen har ledelsens inställning till att stötta dem. Att de säger att ledelsen har en väldigt god hållning när det gäller att stötta dem. Men bland de som faktiskt blev truet så är det bara 1 av 3 som får stötta av ledelsen. I Norge var det 2 av 3 vid våld och 3 av 4 vid trakassering. Och med tanke på att det är nulltolerans för hot och trakassering så borde dessa talen faktiskt varit högre. Och vilka konsekvenser har det? En ting är att det har ju självsagt konsekvenser personligt för de som rammas. Det är inte så lätt att få bli uberört av trakassering och hatmeldinger. Samtidigt ja, vi ser att alltså ganska många får koncentrationsproblem och de får problem med att sova om natten. Samtidigt som är det också spörsmål om detta förer till en mindre kritisk och mångfaldig journalistik. Och om vi ser här på den svenska undersökelsen att de flesta svarar ju att de inte blir påverkat. Likväl så är det faktiskt 1 av 10 svenska journalister som svarar att de blir påverkat i någon grad, i stor grad eller i mycket stor grad. Och i Norge är talen omtrent de samma. Och här i Norge svarar i tillägg 15% av de som blir truet att de blir påverkat i rapporteringen. Och många undlater också att skriva om personer och temaer visst de har blivit truet. Hanne Aho, leder i den finska journalistföreningen, hon kritiserade Helsinkis påtalemyndighet för det de sa att i saker som väcker starka känslor kommer inte politiet att göra undersökelser för detta är något journalisterna måste tåla. Och Ahos kritik rör vid något av det som är kärnan i detta problemet, att det tas inte allvarligt nog. Och också i den norska rapporten blev det avdäckt att i någon redaktioner så är det en kultur om att detta må man tåla. Och den danske journalisten Dorte Toft, hon skriver att det snackas för lite om den självcensuren som enkelte journalister bedriver för det bryter med det självbilde man har som journalist att man är den modiga vakthunden. Att denna hållningen kan ha något med varför det snackas så lite om det. Men detta är ju inte något som angår bara den enkelte journalist. Det angår medias frihet och demokrati. För hvis en journalist undgår att skriva om en sak eller ändrar måten de skriver på för de har blivit truet, så är det en för mycket. Men vad kan man göra? Det är väldigt vanskligt att säga. Jag har bara listat upp någon förslag här. Jag vet inte hur god det är, men det ena är att vi såg ju att det blev rapporterat väldigt lite till politiet. Det bör rapporteras mycket oftare till politiet och politiet bör ta det på större allvar än det gör idag. Ett annat punkt är kunskap. Det är viktigt, väldigt viktigt med kunskap för att veta vad man ska göra med problemet. Och jag tror att de nordiska journalistföreningarna kunde samarbetat mer om dessa studierna och gjort dem likare så att man hade ett bredare grundlag till att företa beslutningar på. Samtidigt verkar det som det är en del att gå på innan i redaktionerna.
Ikke bare må ledelsene ha klare retningslinjer for hvordan man skal reagere, men journalisten må også kunne stole på at hvis de går til ledelsen, så blir det gjort noe. At ikke de går, og så skjer det ingenting. Det fjerde punktet er altså dette med holdninger og kulturer. Det er, man skal ikke tåle å bli truet eller trakassert, ikke engang hvis man er journalist. Og så må man snakke om det, fordi, som man sier, trollene dør i solen. Hvis man ikke snakker om det, så skjer det heller ingenting. Det neste siste punktet er altså lovgivningen. Den er jo ikke lik i alle landene, men den er ganske god i Norden, men er den god nok? Og er den tilpasset den situasjonen vi har i dag? Og sist, men ikke minst, så må man hele tiden understreke og uttrykke verdien av demokratiet og ytringsfriheten. Disse undersøkelsene viser at vi aldri kan ta disse verdiene og frihetene for gitt, men de er noe vi må forsvare hver eneste dag. Takk for meg. Då har vi tid för en publikfråga, om det finns en sådan. Är det någon som har brinnande fråga på läpparna? Ja, varsågod. Det kommer faktiskt inte så gott fram, fördi de har bara spurt journalisterna vem de tror de som tror dem är. Så akkurat det är inte blivit undersökt, för det måste kanske undersökas på en annan måte. Så det vet inte om det förekommer. En fråga som kanske ansluter till detta är de här som i Sverige kallas för hatsajterna eller som i Finland kallas för fuskmedia. Ja. Den aspekten finns ju inte med i de här undersökningarna alls. Jo, alltså kanske inte akkurat den typen sajter, men jag hade en slide om hur, alltså vilka kanaler trusslarna kommer, men jag tog det veck på grund av tiden. Men alltså de mest brukte kanalerna, det är e-post och telefon och SMS. Mm. Men efter det så kommer hemsidor. Mm. Och kommentarfält kommer också för det, alltså kommentarfält är också vanligt, men hemsidor är en del av kanalerna som de brukar, denna typen hatsites. Men det vi ser är att alltså de gamla medietelefon brukas fortsatt ganska mycket. Det är bara att när de nya medierna kommer i tillägg, så blir det bara enda fler kanaler, då pressar det sig fram flera städer, så då blir det värre. Då tackar jag dig och vi återkommer i panelen. Tack. Okay, tack. Och då får vi bättre insyn kanske i alla former av hot och hets och kränkningar i olika kanaler. Då jag hälsar välkommen följande talare, som är då Jessica Aro, undersökande journalist på Yle, alltså finska public service-företaget, rundradion Kioski, Yles satsning i sociala medier. Aro är specialist på Ryssland, informationskrigföring, säkerhet och extremism, och hon vann nyligen Bonniers journalistpris för sina inslag om troll. Och det inslaget har publicerats, är tillgängligt på finska, engelska och ryska. Jessica will speak in English. Hon kommer att tala engelska. My year as a pro-Russia troll magnet. Och om det är några som behöver få specificeringar på svenska sen efter anförandet, så ni är välkomna sen att ställa frågor. Jessica, varsågod. Hello and great to be here and thank you for the previous speeches. They were really good. Jag glömde en sak. Förlåt. Jag glömde säga att vänligen inte ta bilder av Jessicas slides. Hon har begärt att man respekterar att det är hennes egendom som hon inte delar med sig vid det här tillfället. Great. So I'm going to tell you two stories. One about how Russian information warfare through social media trolls, so social media propaganda distributors, is working in Finland and affecting Finnish people's minds. And the other story, what happened to me personally as a journalist when I started to investigate this phenomenon of internet trolls who are aggressively spreading Russian propaganda to the information sphere of Finnish people.
All started from here. Of course, already before this article, I had been writing a lot about Russia, Ukraine, information warfare, and hybrid warfare even. So then I had noticed that so now there are three Finnish different experts who are saying something about these social media trolls who are spreading propaganda. And then I'm, okay, this is a new phenomenon. I had already read about them before from international media, but then I thought now it's very good time to investigate this because this is a new thing. Nobody knows about this. So then I gathered information about a little bit about them, like Guardian was saying that they have tens of thousands of pro-Russia troll comments coming to their site whenever they publish Ukraine news. And then I asked Finnish people help. So I wanted them to tell me where they have seen these, which forums they have seen anonymous aggressive propaganda trolling, like pro-Russian, and how have the trolls been acting, and have they somehow influenced in their thinking about, for example, Russia or stuff. So then I specifically said to people, please do not name any individual trolls. I am investigating a phenomenon. And so, but what happened was that just a couple of days later, after this my crowdsourcing investigation went public, here is a very famous propagandist. He's Finnish citizen, but he's all the time in Russian state media, talking propaganda about Finland and Norway and like Estonia, and he was also in Bronze Soldier clashes in Estonia, very active propagandist, and then Estonia gave him like blockade that you cannot come here anymore. And he also he says that he is like official representative of imaginary state Donetsk, like People Republic, which does not actually exist. So he's all the time just doing chaos information about everything, usually pro-Russia, or always pro-Russia. So this guy puts on many Russian fake news sites. These are very small ones. It's not state media or anything, but it's still they are read, and people use these sites. So he puts out false information that I am like gathering an illegal registry of Putin's supporters in Finland, so that I am like persecuting, like doing bad stuff to actual people, even though I said in my article that I'm looking for anonymous aggressive trolls. So he twists and turns the truth. So he makes me look really bad and criminal also. And also he starts to create this narrative that I'm some kind of NATO co-worker. Because in Russian and Kremlin narrative, NATO is seen as a very bad threat. So everyone who is said to be like NATO assistant or co-worker or something like this, then of course is seen as enemy. Then also he says that I'm working for or assisting many foreign intel services or like security services. So he's hinting out publicly that I am like some agent. That's also so old school Russian propaganda, and they always say about that, like if you are just some NGO working inside Russia and doing something good like bringing democracy or something, then you are labeled as foreign agent. So also he publishes my contact details, so my name, my phone number, my email. So here you can see what kind of emails I get. So it's quite a trolling emails. They are saying that Finnish government is fascist and something really nasty about Eurovision winner and saying fuck you, fuck the EU, fuck the USA, about Crimea and Donbass. And just like these people have been believing in this false information Johan Beckman has sent out. So these people are victims of information warfare, or they are paid trolls because they do this. So this is my email. This is also my email. So some person with no actual name sends me like 5 or 6 or how many times this same picture. It says in Russian, Finnish fascism. And when I saw this picture,
with our flag just like put dirty and filthy like this with Nazi symbols and some, I don't know who these people are, but they kind of look Finnish. I was really heartbroken because there is someone who has this material already, because we had seen this kind of material about Ukraine before and you know what happened there. So yeah, this is very disturbing. Then also, before I go to this, I have to say that at the same time, many Finnish people were sending really good information to me about the propaganda trolls, and then I would start looking after the hints they were sending, and they would just send me so much material. So this is like one story, but then there's a good story too going on, like simultaneously. So here is also social media complaint campaign in which some social media troll activists started to claim, it was very formally well written, this complaint, that again, Wiley, my employer, is breaking laws because Wiley is like government official, which it's not, and then that we are labeling people as trolls. So of course it wasn't like that, but still people believed in this, and then they put these complaints to Ombudsman, but the Ombudsman said, you know, no problem. But also there was this Verkkomedia.org fake news that now there has been this horrible flow of complaints. And this Verkkomedia is a really interesting page. It doesn't really work anymore, but it was at this time when this happened, so September 2014, it was chief edited as this Janusz Putkonen person who is now working in East Ukraine. And his job there is to boss and manage like disinformation agency and like press agency, like he says. But so it's pro-Kremlin, and this page was also very pro-Kremlin, and there was just like disinformation and also conspiracy theories. So it's fake media. So here is some social media conversations about me. Here is, for example, some person wishing that in my workplace kiosk there would be a nuclear attack, even though this person says, or troll says, that he's working in the same building, so he still wants like small nuclear attack. And then they are blaming me about like Russian, like building like this hatred against Russians, and also about, because there was one murder in Finland, they were saying that yeah, maybe if me and other journalists didn't create this Russia hatred, this murder wouldn't have happened. Also, they're asking that do I enjoy watching Odessa's burning bodies, and it was just like this. And this group where this, these screen caps are, it was a special troll group which was organized and set up just like a couple of days after my original article. So first they said this is humorous, you know, this ironic statement against Wiley, but actually it was just, and it still exists, it's just hate group. And the administrator of this group, who is fake profile, I sometimes asked him that, does he want to meet? Maybe we can talk. In the beginning I asked, then he said that if I quit my labeling people as trolls, then he will put down the hate speech against me in the group. Then I said that's blackmailing, because I hadn't been labeling anyone and that's like wanting to silence me, so then I ended discussions. And yes, and also some people were calling me from abroad and like shooting a gun and everything. So here is one of my stories. We went with my great colleague Mika Mäkeläinen, who's foreign affairs journalist, to the troll factory in St. Petersburg, where the paid pro-Putin commentators work. And we were there like 3 days, and it was very secretive, and there was not much information about it, but we were there filming and very actively taking pictures and calling there and asking questions and trying to get the interviewees, the trolls, the people working there, to speak a little bit, but they didn't want to, they were silenced. So then we did some secret filming and stuff, but we got very interesting information, like that we found their job ads online, and we called them and asked more questions, like what kind of themes do you have to write about, and they said political themes, and that was really
interesting because it's so difficult, because they're just saying that they are normal news agency and they're not doing any trolling and no one can talk. So we got very good information from there. And this then, this is later on I published my stories about how the trolls influence Finnish opinion climate and opinion farming. So here is how I listed all these pages where the Finnish people and I then had been founding this trolling, and I checked everything so many times. And also here you can see very interesting, here is Johan Beckman's blog and here's mvlehti.net. Mvlehti means what, like it's like WTF paper, so it's what the fuck paper, it was its original name, and I will tell you that about later, but it was just one of my findings. And here is how pro-Russia trolls online have been manipulating people, and that's twisting the people are not knowing what is true and what is not true, and also people start to become a little bit trolling themselves. But also some people said that they haven't affected me in any way, even though I see them spreading disinformation, but it doesn't affect anyway. So here is some, this is in the beginning of this year, some people, some troll activists who are also racist activists, they did like these funny videos or funny videos claiming that again, that I'm some kind of NATO assistant and NATO troll. They put them YouTube and everywhere and sending them to Twitter to everyone. And even they buy a sponsorship. First they steal pictures from my Facebook, and also they did that so many times. This is just one example. And then they buy sponsorship so many people can see their stuff. And this I mentioned about MV-lehti, so what the fuck paper. So in the end of February, this what the fuck paper did these kind of stories, but this might seem like it's really funny, but it was for me not at all funny, even though, you know, when you now look at it from a distance, it's not so bad, but I had some drug problem, really, in the beginning of 2000, so then I got like €300 fine from court. Luckily police was helping me in that way. So then some troll activists dig out my old court sentence about this €300 fine, and then they make these kind of stories. And you can just believe what kind of feedback then I get from trolls. I have been still getting messages which are saying, hang yourself, speed whore. And no one wants to look at you, you're a filthy whore. And you are a speed whore, you still take speed. And it's just like that. Also, you can see they're stalking my where I'm going to talk next, because I'm talking all the time in some places. And also who I might have been in contact with. They are just like listing names, just like, it's just like stalking and wanting to create just, you know, I don't know. Also that picture, you know, taken from New York some like million years ago. It's like to say that I'm CIA and NATO and whatever. Here is just some headlines you can see, because they did so many articles. Not all of these, of course, are in English, in Finnish. But it's like this, and the internet is so full of filth about me. But here, this is the result at the moment and where we are at the moment. So the police has been investigating and is investigating at the moment these two people. So Johan Beckman and also Ilya Janitskin, who is the owner of What the Fuck Paper. So this is like it is. Thank you. Thank you. I will get up in the English. Då är det dags att kalla övriga paneldeltagare, alltså kalla panelen upp på bordet. Vi har en representant från olika medier, olika journalistgenerationer och olika typer av ansvarsområden också. Så hälsar jag då välkommen Eva Burman, chefredaktör och ansvarig utgivare på Eskilstuna-Kuriren, Erik Erfors,
ledarskribent på Expressen sedan 1992 och Nils Funke, journalist, debattör och utbildare enligt egen website. Och då slutligen Erja Yläjärvi som är redaktionschef på Finlands största dagstidning, Helsingin Sanomat. Och vi har då möjlighet att diskutera både Jessica och Ragnhild förstås, förlåt. Välkommen du också på bordet, så kan du delta i diskussionen om folk har frågor. Respons på anföranden är välkommet, men jag skulle vilja fråga Eva och Erik och Nils om svenska erfarenheter. Alltså den där grundläggande frågan att är näthat ett hot mot journalistik enligt er upplevelse, bedömning och på vilket sätt? Alltså, det är väldigt svårt att mäta, alltså rent kvantifiera om näthatet har ökat eller det, för det blir ju beroende också på att vi kanske har höjt våran toleransgräns för vad vi har, vad ska höra. Sen tycker jag det är viktigt att betona också skillnaden med jag som är opinionsjournalist. Jag är ju mer utsatt eftersom jag har en stark åsikt i en fråga eller någonting jämfört med vanliga journalister. Sen kan jag bara bekräfta att vi har de här ryska nätrollen i Sverige också. Så det märker jag när jag skriver om Ryssland och when I write about Russia and Ukraine, I get these trolls too. So I'm very glad that you have done this investigative journalism. Fungerar mikrofonerna? Är det okej? Okay, vad bra. Nils, vill du fortsätta eller Eva? Ja, nej, men absolut, det är ett jätteproblem för redaktionerna med näthat. Min reflektion och min erfarenhet är att det är ju organiserat också. Det är ju de enskilda hatarna är ganska få. Det är mer systematiserat hat, organiserat. Man förstår till och med att de har manuskript. De lägger ut kontaktuppgifter. Så det är väl min erfarenhet. Ja, personligen har jag ingen erfarenhet. Jag tillhör en liten lycklig krets som aldrig har blivit utsatt för hot. Däremot starkt ifrågasättande för åsikter och värderingar som jag har drivit. Till exempel då det här när barnpornografin bröts ut ur tryckfrihetsförordningen. Då blev jag ju pedofilkramare. Och sen har jag även försvarat sådana som har ifrågasatt islam, och då blir man liksom stämplad på det sättet. Och likadant om man försvarar yttrandefriheten och tar tillvara personer som då har råkat illa ut på polis och annat, så blir man då islamkramare. Så jag har ju fått en del sådana epitet på mig, men det hör liksom till rollen också. Man får inte bli för lätt kränkt, och detta säger jag inte för att negligera eller tona ner det här hatet som förekommer, men vi måste ändå ha lite, om inte elefanthud så åtminstone hästhud eller någonting. Man måste tåla åtskilliga bett och mothugg. Det ligger liksom i yttrandefrihetens natur det där. Att man blir ifrågasatt både för sina värderingar och för det man står för. Men sen finns det naturligtvis en gräns när det då övergår i regelrätt hot. Och sånt ska ju naturligtvis polisanmälas och lagföras. Erja, du är redaktionschef vid Helsingin Sanomat. Hur ser du som chef på detta? Hur upplever du hotet mot? Är det ett hot mot journalistik som vi upplever nu? Det är både ja och nej. Ja, på det sättet att det som har blivit ett riktigt fenomen också i Finland, och det har blivit ganska bra organiserat. Det är ett hot för det liksom, som vi hörde här, allt som du berättade stämmer. Det är belastande, det är aggressivt, och det är för kvinnor speciellt liksom ibland väldigt personligt kränkande. Samtidigt tror jag inte att det är ett existentiellt hot mot journalistik. Att det skulle hota journalistik i sig, och grunden som vi hörde här
största delen upplever inte att det påverkar journalistiken. Man måste komma ihåg att det är inte bara journalister som utsätts för det här. Det är vanliga människor, det är invandrare, det är invandrars barn. Det är de som liksom hjälper invandrare eller liksom feminister. Det är alla möjliga grupper i samhället som just nu utsätts för det här. Så man måste också komma ihåg den vinkeln av det här. Men visst är det ett problem. Det är ju ett väldigt viktigt tillägg du gör. Det handlar ju inte bara om hot emot journalister, utan det handlar ju om hot emot alla som använder sin yttrandefrihet. Vare sig man heter Lars Vilks eller driver någon egen privat blogg. Så nu är det ju lättare och möjligt så att säga att mäta just journalister eftersom de är organiserade och så. Men problemet är ju ännu större än så. I would like to ask Jessica, upplever du att du har liksom i bland dina kollegor, jämnåriga på redaktionen, såna som du är nätverkad med i andra medier, att de råkar ut för samma sak som, eller är det ett specialfall? Ditt fall är ja, jättespecialfall. Jag har så, hört. Så det här är inte vardagen i Finland. No. Okay, yeah. No. Feel free to speak in English. I was just asking. Yeah, it's evident even internationally. I've heard that no such things happen, and of course in Russia that's totally different. But Western journalists don't usually face campaigns this long, at least not covering like Russia issues. But I have heard, like for example, one journalist guy who did a book about Putin's agents, then he immediately started to get some threats and all this. And of course, other Finnish journalists were also and are also and researchers teased in these groups, but not with such massive like magnitude. Jag skulle tillägga, jag skulle gärna ha ett litet historiskt perspektiv. Nu låter det jättegammalt här, men när jag började som ledarskribent på början av 90-talet, när vi inte hade det där som kallas för nätet. Det var en minister som sa att nätet, internet, bara en fluga. Men, alltså då var det så här, då kunde man nästan tajma det på fredagar klockan 16 när man hade tagit första groggen eller någonting. Så började de ringa. Så det var en stridström av telefonsamtal. Jag kommer ihåg att vi diskuterade hur vi skulle dela upp det där. Så att det var en som tog den där fredagsvakten så att säga. En kollega till mig, en väldigt rutinerad ledarskribent, hon sa att hon bara prisar nätet nu, för att nu sa hon, nu slipper jag få hem alla de där hat- och skitbreven till min privata adress. Så att jag tror att det finns faktiskt fördelar med så kallat näthat. Men upplever ni, alltså jag tänkte på den här viktiga aspekten som ni tog upp, att det är ju, yttrandefrihet gäller ju alla, det gäller ju inte bara journalister. Men med flit så riktar vi här oss vår uppmärksamhet, eftersom ni är journalister och har brett, liksom det är en viktig fråga för demokratin att diskutera medier som ett specifikt fall. Så upplever ni att det har... Eller vad vet vi om den här historiska förändringen, alltså den här utvecklingen som Ragnhild talade om, nya medier, sociala medier, alltså överhuvudtaget den här tanken om att we have the media, att vi har de här mediehusen som kontrollerar information och informationsspridning och samtal, att den modellen har krackelerat, att det har också inneburit, som du sa, demokratisering. Är det den här teknologiska och branschmässiga utvecklingen som gör att vi ändå måste diskutera den här frågan om hot och hets på ett annat vis än vad tidigare var fallet? Alltså hur ska vi komma åt den här frågan, att lever vi annorlunda tider? Det är egentligen det som jag försöker fråga. Att relativisera eller tycka att det är dramatiskt. Har hatet normaliserats? Är det på grund av nätet? Det är den här typens frågor som jag har i tankarna här. Ja, det har väl alltid funnits när tryckfrihetsförordningen kom till här och förhandsgranskningen av allting utom religiösa skrifter upphävdes, så kom det ju en flod av mer eller mindre snaskiga skrifter som då frossade i människors elände. Vi hade ingående rättegångsreferat och så. Man brukar ju prata om pressens slyngelålder. Alltså friheten kom
Och då öppnades liksom alla slussar, inte bara för en vederhäftig och seriös samhällsdebatt, utan då blev det också en frossa i sånt som gick väldigt hårt åt enskilda människor. Och ända långt fram på 1900-talet så var det ju som regel att man satte ut namn även på småbrottslingar och även unga personer. Så det har alltid funnits det där, och vad vi kan se nu med nätet är ju liksom att det ändå blir möjligt för fler att ge hals åt sina åsikter, och de är inte alltid bekväma. Men frågan är om vi är inne i en ny slags slyngelålder som till del kanske kommer att sanera sig själv, och som också naturligtvis kanske behöver skruva lite i lagstiftningen för att komma åt det värsta. Va? Men vi ska ju veta att det finns ju mängder med bestämmelser som gör det möjligt att lagföra personer som bedriver olaga hot, förtalar andra. Hets mot folkgrupp är ju också en begränsning av yttrandefriheten som vi då anser är nödvändig och motiverad. Så det finns ju åtgärder att sätta in. Det är ju bara det att ungdomar så att säga har ju blivit mer toleranta för vad de exponerar både om sig själva och om andra. Och den där toleransutvecklingen, det verkar som om den även har anfrätt stora delar av rättsväsendet. Tittar man på Brottsförebyggande rådets olika rapporter och så är det ju bara 4% av alla anmälningar om olaga hot och hets etc. som då lagförs. Så resten kör ju poliserna, möjligtvis att de inte har börjat använda papperstuggar än, men de lägger ju de här anmälningarna på hög. Det avskrivs ju på stående fot så att säga. Va? Men det här Instagrammålet i Göteborg, om ni har det aktuellt för det, två minderåriga flickor exponerade då klasskamrater och skolkamrater och kallar dem orrar, alltså de skulle då vara sexuellt lössläppta, och det publiceras bilder och namn på dem. Och det där trodde ju de att de gjorde under anonymitet, de använde ju någon annans konto och så. Men där satte ju faktiskt då rättssamhället in en ordentlig utredning och lyckades lagföra de här två personerna, och det blir kraftigt skadestånd också, va? Erja och sen Jessica. Ja, det är en jättesvår fråga, därför att ja och nej, vi har alltid fått skit om sig, man säger det inte så snällt, för att vi är idioter och dumma i huvudet och inte förstår. Men samtidigt, rena volymen, det har blivit en skillnad. Och nu handlar det, som det sades här, att det handlar inte bara om en kanal, att någon ringer dig på natten full. Det handlar om du får textmeddelande, du får e-mail, du går på Facebook, det är liksom antagligen, eller Twitter eller någonting, det är överallt, du slipper det inte. Och sen med sociala medier, det är också, om du är journalist idag, de är dina jobbverktyg. Du måste vara på social media för att kunna liksom genomfölja ditt jobb. Du kan inte säga att nej, jag orkar inte med social media, jag står inte ut. Så det, jag tror att det är den stora skillnaden. Det blir mera belastande att vara journalist. Och om man sen dessutom lägger till att det inte går så bra för privatmedia, att det är liksom finansiellt krävande tider, att jobbet själv har blivit mera hektisk. Jag har varit 15 år som journalist och det har inte blivit långsammare yrke. Man börjar känna sig rätt gammal även om man inte är det. Så jag tror att det är det som är utmaningen, och det är väldigt svårt att mäta. Have you already? Have you been become older? Feeling older? Well, no comments on that, but what you asked about that hate speech, is it being normalized? And my answer to that is definitely yes. So there are agitators and people who have political goals for which agitating hatred suits very well. It's just like a tool for them. Spreading disinformation is a great way to bring out angry emotions in people, but they are always politically motivated.
always, like in your study, there was really interestingly said that who are doing these kind of campaigns, and it was really interesting to see that, yeah, criminals, of course, they have they have agenda, they don't want truth about them out, and also other some organizations. It's just like similar. So it's just like another tool for them. I don't see it so much about social media, except of course it provides them, because Facebook and Twitter are doing almost nothing, next to nothing, to this phenomenon, which I think they should really act up quickly, because they are used in political oppression too. So, but yeah, it's definitely, for some politicians, some people, it's just, you know, manipulating people is okay. Eva? Jo, nej, jag vill bara vända mig till Nils. Du sa att det här får vi som journalister lära oss att stå ut med. Och det tycker faktiskt inte jag, därför att det är inte längre den här vanliga kritiken kring våra publicistiska frågor, utan det här handlar mer om systematiserade trakasserier. För oss på Eskilstuna-Kuriren så är vi otroligt utsatta tack vare att vi har gjort en hel del granskningar kring högerextrema, vänsterextrema. Alex Voronov skriver väldigt mycket ledare i ämnet och jag har också skrivit en del kröniker. Och det här är ju inte någonting som bara påverkar mig eller Alex eller Mattias Ståhle i det här fallet, utan det är ju systematiserade trakasserier av en hel redaktion. Och jag märker ju att det får ju faktiskt de som jobbar hos oss att de tycker det är jobbigt. Det är inte så att jag upplever att man tystnar, men jag är helt säker på att det påverkar dem negativt, att man faktiskt avhåller sig från att skriva vissa saker. Då skriver vi positivt, då får vi en flod av kritik att det är faktafel och det är mer nära den typen av trakasserier. Och skriver vi någonting där vi har mörkat, då är det överallt i alla kanaler att vi just mörkar och inte berättar sanningen, fast vi följer de pressetiska reglerna. Så att jag håller inte med att det här är någonting som vi får stå ut med. Det här är mycket värre och det har bara exploderat sista året. Ragnhild. Ja, och som du säger, det är också speciellt allvarligt hvis de som trakasserer gör det för att få dere, ja, men för att få dere till att inte skriva eller att skriva något annat. En ting är en meningsskillnad att man är lite sint och argumenterar lite hårt, men att man går ut för att påverka journalisten, det är ända värre. Ja, absolut. Det är 100%. Mm. Men som strategi är det ju kontraproduktivt för journalister. Vi vill ju gärna visa att vi inte accepterar hot, så vi kommer ju granska ännu hårdare och granska ännu mer. Man måste ju skilja på det här med ifrågasättandet av fakta, och det måste man ju stå ut med att det finns sådana som tycker att journalister mörkar, att vi inte lägger fram de fakta som borde läggas fram, och alltså ett ifrågasättande av det som publicerat. Men naturligtvis så menar inte jag att vi ska stå ut med regelrätta hot där det då går ut på och helt enkelt tysta diskussionen, men vi måste ändå ha den där hästhuden så att vi liksom tål en diskussion i sak, och där det även kan åka med ett och annat invektiv eller någon oförskämdhet. Men just när det går någon upp till det här som är olaga hat, då ska det naturligtvis polisanmälas och lagföras. Va? Men vi får liksom inte tro att vi ska vara skyddade ifrån allt vad ifrågasättande heter, och faktiskt kanske få stå ut med en del epitet också, om man då vet att jag slåss för en princip som är viktig, och då får jag väl stå ut med det där då, att de kallar mig ett och annat. Va? Men naturligtvis så finns ju den där gränsen när det då går ut på att man vill tysta någon. Vi vet var du bor, vi vet var dina barn går i skolan och sådana här mer subtila eller underliggande hot. Det är klart att det ska lagföras. Jag tror nog att vi är ganska överens i grunden ändå. Och Eskilstuna-Kuriren har ju en lång och fin tradition när det gäller just att stå upp emot de idéer som genomsyrar hela samhället. Jag tänker på Selanders skriverier under andra världskriget emot nazismen. Han stack ju verkligen ut
och sa ifrån gentemot då etablissemanget och även starka nazistiska grupperingar. Så naturligtvis så ska vi, som Erik säger här, utmana och även exponera de här som bedriver det här näthatet som ju Expressen bland annat har gjort, där man då avpixlar de här som hotar och hatar. Och även Robert Aschberg får ju land och rike runt och konfrontera de här som hatade på nätet. Och det visar sig ju många gånger att de inte riktigt begrep vad de höll på med också, va? Jag säger inte, det blir kanske inte lindrigare på det sättet, men många använder det här på ett väldigt obetänksamt och omoget sätt. Till del är det nog lite en uppfostringsfråga hur vi beter oss mot varandra också, va? Jag bara svara. Alltså jag vill bara understryka att det här är inga vanliga människor som trakasserar oss. Det här är ju, det finns, jag vet inte om ni känner till Sverige granskar. De ringer ju upp folk, journalister, spelar in de fulklipper och så lägger de på såna här fascistiska prater där de pratar om oss som folkförrädare och vi hotar den svenska blonda bondestammen och såna här saker. Så att, och det händer ju också reportrar. Det är ju inte kul, alltså det ska jag säga. Och så att det är ju inte någon uppfostring som krävs, utan det här är ju systematiserat och det tycker jag är oroväckande. Ragnhild. Ja, nu glömde jag lite vad jag skulle säga, men jag kan säga något annat. Och det, alltså, en ting är journalister och redaktioner, men en annan ting är ju de som kanske är frilansare och de som är samfundsdebattanter som diskuterar i media, som hör till andra städer. Hvis man accepterar trakassering, alltså lite ska man självklart tåla som du säger, men hvis man accepterar och häver gränser för vad man ska acceptera, så kan man också skrämma folk, vanliga folk, från att delta i den offentliga debatten. Bloggare för exempel och andra forskare. Ja. Alltså forskare kan bli truet vid att publicera forskningsrapporter. Mm. Så att det är liksom det är ett demokratiskt problem, alltså det kan få hindra den fria debatten. Det här är ju, varsågod. Ja, det tycker jag är väldigt viktig poäng, därför att man glömmer ibland också det att inte bara journalister som gör sitt jobb, utan vi behöver folk som vi intervjuar. Vi vill liksom meddela det som händer och vi behöver så kallat vanliga människor, forskare, allt möjligt för våra artiklar. Och om de inte vill prata längre, därför att genom att vi publicerar en artikel och sen får de massa skit igen för att ha varit med och liksom länken sprids, så det kanske börjar komma personliga hot till din familj. Vem vill intervjuas då? Och där tror jag är problemet liksom redan mycket större än det där att vi borde bara stå ut med liksom aggressiv feedback. Och där tror jag att det också börjar hota samhället, som vi, demokratiska samhället, som vi har förstått det. Mm. Men jag tycker att det är ganska intressant hur det kommer fram att vi diskuterar ju här på väldigt olika nivåer. Att om vi tänker på det här som så att säga hotar och hatar, så har vi både individer och sen har vi olika organiserade kampanjer och grupperingar. Vissa är liksom mer tydligt politiskt, har tydligare politiska mål. Andra är liksom mer diffusa grupper. Så det är en sån här åtskillnad som vi kan göra. Den andra är sen det här att hur, vilket jag tyckte var väldigt intressant i ditt anförande, det här journalisternas självbild. För att man vill ju ogärna någonsin medge överhuvudtaget, inte heller som forskare, att jag nu sen påverkas, att jag väljer mina ämnen eller jag väljer mina infallsvinklar under någon typ av influenser. Jag är ju jag. Det är ju originella perspektiv och jag har full koll och inget på, liksom, jag kan och jag orkar och jag, liksom, jag själv definierar vad jag gör. Och så tänker ju journalisterna också, jag har aldrig, det är väldigt sällan som man hör journalister reflektera detta utan att på något sätt
ja, känna behov av att säga att egentligen inte är stor sak och det har alltid funnits, vilket gör det lite svårare just sen att skönja den här historiska utvecklingen, för att säkerligen har det alltid funnits påtryckningar, men att vilken förändring som har skett. Det som jag skulle vilja fråga er är det att det har ju kommit redan kanske fram lite mellan raderna, men att är det här nu sen någonting som ska som journalistkåren ska sinsemellan så att säga hitta sätt att hantera med pressetiska regler eller publicistförbundets beteendekoder eller praxisrekommendationer? Ska det lagstiftas? Är det hur ska det här hanteras för att vi ska gå vidare från den här att vi diskuterar allt om yttrandefrihet och pressfrihet och mediefrihet på en och samma gång? Kan vi göra en liten runda här? Ja, alltså jag ska utveckla det som Nils var inne på tidigare. Det har framkommit att de svenska IT-poliserna är inte speciellt många. De är inte speciellt kompetenta. Det märks att många är rekryterade för att de själva har ett stort intresse och så vidare, men de är inte utbildade. Jag tror att så sent som förra året som åklagarna bildade någon sån här speciell IT för IT-brottslighet, någon sammanslutning. Så att det gäller ju för rättssamhället att stärka den kompetensen. Sen har vi ju det gamla vanliga med att vi ska kanske ha nya tuffare lagar och sånt där, men jag tror inte riktigt på det, utan det finns, precis som ni sa, det finns ju otroligt många lagrum man kan använda sig av bara. Men faran när vi pratar om det med näthat, det är ju att var och en stoppar ner det mesta möjliga i den där tratten, och där hamnar då både, vågar jag vidhålla, alltså de här enskilda oförstående, omogna personerna då som skickar iväg hot och hat. Där är det till stor del en uppfostringsfråga. Det handlar inte om att lagföra de här personerna, utan det handlar om att få dem att förstå att det här är faktiskt någonting som träffar en annan människa, även om de inte sitter framför oss, va? Men sen är det naturligtvis då där det blir organiserat, och i synnerhet när det då är en stat som står bakom det, då måste man ju kunna gå in och även lagföra det där när det blir ordentliga, när det blir hot av det. Men det är väl en kombination av det där att man får diskutera med de som är möjliga att diskutera med och lagföra de som är oförbättliga och liksom ständigt återkommer till de här hoten och som har ändå en politisk agenda för vad de vill. Får jag skärpa till det lite grann och fråga, liksom, att anser du att det finns en skillnad att om en kvinnlig journalist att få liksom hot om att bli våldtagen, så hotet ska behandlas olika beroende av om det är en förvirrad individ eller om det är en del av den kampanjen som Jessica utsattes för? Förstår du min fråga? När så drabbar det en individ, och det är sådana formuleringar, våldtäkt och jag ska köra upp en kniv på vissa ställen och så, då har man ju passerat det som ska gå straffrigt. Då är det ju en brottslig gärning, och den ska ju naturligtvis anmälas. Och det är ju ett bekymmer att en del liksom tycker inte att de blir tagna på allvar av rättssamhället. Vi hade ju den här Uppdrag granskning som visar den här tjejen Julia som då hade blivit väldigt hårt angripen. Och hon gick ju och anmälde det där till polisen och fick ju dagen efter ett avskrivningsbesked bara, va? Och sen uppmärksammades det där och då sattes det igång en förundersökning då. Så det handlar liksom om att rättssamhället måste liksom reagera när det då är befogat att göra det. Och de där 4% av som då leder till lagföring, det är ju en på tok för låg siffra som är nuvarande lagstiftning. Och sen lösningen på det där är ju inte, som vi fick en ny statlig utredning här för några veckor sedan som kom och vill liksom införa ett helt batteri med nya bestämmelser. Jag tror inte att huvudbekymret ligger i att det saknas lagliga möjligheter. Det är en del lagar som behöver justeras och så, utan mycket handlar om att rättssamhället liksom måste ta det här på halv
allvar. Och tidningsutgivarna har ju här i Sverige under många år drivit på för att få säkerhetspolisen att begripa att det här är ett rejält hot som de måste ta på allvar. Och det har de ju börjat att göra nu. Mm. Eva? Alltså jag tänker ju så här att jag tycker att yttrandefriheten är ju jätteviktig. Men när vi har hatsajter som skiter fullständigt i pressetiska riktlinjer så sätter det också en standard i den här digitala världen att det är okej att skriva i princip vad som helst. Så jag tror att rättsväsendet måste börja vakna, som du säger. De måste ju börja agera. Och när de börjar göra det så kommer det kanske att rensa upp en del av de här digitala medierna. Jag tycker det är en extremt svår fråga. Därför att ur lagstiftningssynvinkel, det finns redan möjligheter. Hot är en hot och det går att straffas både i Finland och i Sverige redan nu. Och som tur är har det börjats vissa polisgranskningar också i Finland. Vi får se hur det blir, så liksom medel och verktyg finns. Men samtidigt, de som för de här kampanjerna, de är ganska skickliga. De hotar dig aldrig med att bli våldtagen. De skriver det så att du ska se vad du tycker om invandring sen efter du har blivit våldtagen. Och det är inte en hot längre. Den liksom, de är ganska skickliga i det sättet, och där ser man också att det är organiserat. Därför att de undviker såna rättskriminella formuleringar. Och där tror jag ligger ett enormt grått område där polisen, som är okunnig också i Finland, har lite svårt med, och kanske journalister också har lite svårt med att vara liksom, förstås tar vi allt på allvar, men vad borde lagstiftare göra då? Och det är inte så enkel fråga, tycker jag. Får jag fråga dig ännu, du som chef, samlar ni in all skit så att säga i samma korg? Nu finns det så mycket av den, att det är omöjligt att följa allt som skrivs av stora tidningar eller YLE. Det är liksom omöjligt. Men vi uppmuntrar förstås alla att komma fram och berätta. Och sen ska man fundera helst tillsammans vad man ska göra eller om det behövs och vad behövs. Sen kan man inte riktigt tvinga journalister att komma fram med sånt där. Att som det har kommenterats här, så vill inte alla liksom i Finland, åtminstone där man redan pratar ganska lite att börja med, så komma fram med den här informationen. Så jag kan inte säga att vi får fram allt. Det kan jag inte lova, men vi uppmuntrar förstås det. Jessica. About the legislation and how it should be developed. Or should it be, is there a need for new legislation? In Finland, we have very strong legislation what comes to media crimes or mass media crimes, and that also includes fake media, even though they think it doesn't include them. But so there is even new legislation about stalking. So stalking is not just like something that you follow someone and video someone all the time, but you can also do stalking by our legislation on networks, and that's happening a lot too. Not only me, but also to other people too. And then we have this thing called like breaking the, this is not proper translation, but breaking the peace of community. And that's when communication, and that happens if someone is publishing your contact details and then agitating people to go after you. Or just states out your name and says something filth about you, and then trolls and some agitated hate people come after you. So we already have that. So only thing which I'm very interested in is that how quickly is the police reacting to the reports? And is it also taken seriously? At the moment, police has said that they are now very, very like... doing like operations against hate speech, but also there should be some kind of like, I've been thinking like speeding ticket, like that could be right away if someone is speaking stupid hate speech comments, because they are just like so filthy and so horrible. This person should be immediately fined, somehow identified and fined, so that it would just be immediate, because there's so much
in everywhere in the internet. So it's really difficult, and I kind of understand the police that it's so massive amount that they are having difficulties to get their hands on it. Erja, du måste lämna podiet snart, men det där, är det någonting som du tycker att vi har låtit bli att diskutera som du anser att är viktigt för det här temat? Att någon aspekt har vidare frågor, men jag ger dig möjlighet att... Ja, jag tror att vi har, det har kommit fram intressanta poänger, men jag skulle vara väldigt intressant att ni som jobbar med forskningen att se mera forskning, därför att det som vi kanske har svårt med att bedöma är just de här siffrorna och separera olika. Går det att kategorisera och sätta liksom, här finns den här gruppen och de är si och så många. Att jag hoppas hjärtligt att forskningen också utvecklas, att när vi diskuterar det bland journalister och polisen börjar ta mera och mera det på allvar, att också ska det finns just på universitet och forskningsinstitut resurser för det. Men du hade ju förslag om att åtminstone journalistförbundena borde börja samarbeta. Ja, det är ett förslag. Alltså, det forskas bland forskare. Det har nettopp kommit en svensk artikel, menar jag. Och det kommer en om en uke om nättrollene som spräcker i solen. Av Angela Wadberg. Nej, av Maria Edström. Och, ja, jag tänkte det, att det kunde vara bra om... För det var ju ett problem där jag skulle pröva att få en slags översikt där jag såg på dessa undersökelser. För de var så olika att det var inte möjligt att sammanlägga, och då kunde man inte se skillnaderna. Och visst, det hade varit mycket likare, så tror jag att det hade varit mycket nyttigare. Man kunde fått mycket mer ut av det. Så där vill jag uppfordra journalistförbundet till att samarbeta om dessa undersökningar. I Sverige har man det ju vart år. Och har gjort det, men det har man inte gjort i de andra nordiska länderna. Men kanske man borde börja. Yeah, one point that is often not taken seriously about this is that hate speech not to be seen only like crime or like legal criminal problem, because at the moment there is like hard times and many people lose jobs and they have problems, they are lonely and something like this. So some people just are prone to believe when they are told from some extremist group or some pro-Russia trolls that hate speech is okay, hate speech is use of normal freedom of speech. So that also means that it's kind of like society, like you said, there should also be research about this topic. How can in really hard times when economy is going down, everything is scary and all, how should be society develop so that such hate speaker agitators wouldn't be so successful. Ja, en sak jag tyckte det här var jättebra poäng, att det liksom det handlar om mer än det här hat och till och med demokrati eller yttrandefrihet. Som chef har jag börjat se det som en sån här arbetsmiljöproblem. Att folk är belastade, de har mycket på gång redan, att liksom de har förändring efter förändring. Och sen kommer det här on top of it. Så det, liksom, det är inte bara att vi försvarar här demokrati och yttrandefrihet och jättemodiga, utan vi är också liksom familjemedlemmar som har ett jobb och betalar räkningar, och sen är vi belastade av det här. Att det är så många vinklar i det här som inte bara handlar om de här stora principer som är viktiga, men också andra saker. Jag tänkte, finns det en väg vidare från detta? Att nu är det i Finland färska kampanjer att jag kommer inte att missbruka mitt ord, kampanj som är en färsk kampanj, och polisen har fått nya direktiv från inrikesministeriet att ta hat retorik på allvar, och liksom polisen har offentligt ändrat sin linje sedan årsskiftet, då det var liksom nyheter om att en journalist blev just nekad möjlighet att bli undersökt på grund av att man ansåg att en journalist ska ta det som kommer. Så det finns såna här kampanjer, sen politikerna som kommer ut och säger att nu ska vi alla vara snälla, vi ska tala vackrare med varandra och vi ska ta god ton, och absolut ska vi inte liksom yttrandefriheten är orörlig och det ska vi inte på något sätt begränsa, men att vi ska ha godare ton i samhällsdebatten. Alltså en sån här lite
ja, uppfostringsattityd, så har vi den här delen. Sen har vi den här liksom massiva politiseringen av all debatt, och som jag tycker för mig känns som ny 70-tal på många sätt, alltså att man kan har en ganska hård ton kring många frågeställningar, och det finns rejäl politisk kamp som pågår, som är svår att förena med det här god ton, som hänger samman också med det som du säger, att det finns liksom starka tryck. Och sen finns journalisternas liksom yrkes, alltså, ja, arbetsplatsförhållande och profession och yrkesetik. Kan vi ta sista runda liksom, att hur ser ni på framtiden? Erja ska vi tacka för att Erjas taxi har kommit. Så tack Erja Yläjärvi, tack för att du kom. Niina. Tack ska ni ha i panelen. Jag ställde en fråga. Ni kan gärna, ni får gärna ta ett varv till om du vill i den sista frågan. Jag ville ha svar på min sista fråga om det går. Alltså, hur går vi vidare från att, eller hur ser ni liksom i den här debatten, hur går vi vidare? Oj. Nej, men jag håller nog med om att debatten har blivit mer den offentliga debatten har blivit mer kompromisslös. Det är någon slags twitterifiering av det offentliga samtalet. Lever 70-talet, säger jag. Var högt i tak i den politiska diskussionen, och hårtestarna rök lite grann. Det är inte av ondo, inte. Ja. Bra med många röster, Eva. Nej, men jag tycker väl också att polis och rättssamhället måste ta sitt ansvar, för att jag tror inte att det kommer att minska det här. Jag tror att det kommer att öka. Även om ni känner till förra veckan, så planterade ju sannolikt någon form av rasistisk organisation en krönika eller en debattartikel hos oss och VLT. Jag vet inte om det är någon annan tidning. Och båda tidningarna har tagit väldigt stark ställning i den här främlingsfientliga debatten. Och jag tycker att det är ganska intressant att ställa sig frågan vem som gynnades av den publiceringen. Man sätter åt Miljöpartiet, man sätter åt en ung muslimsk kvinna och media. Den frågan tycker jag man ska ställa sig. Och jag tror att det kommer att öka. Och det är otroligt svårt för oss att skydda oss mot den typen av fake. Nej, den tog vi bort så fort vi, alltså själva, jag gjorde en pudel, en gigantisk pudel förstås. Den finns ju där, men inte den debattartikeln. Det var ju ett mänskligt misstag att den publicerades. Men jag tycker att det är intressant att någon lägger så mycket tid på att skriva den typen av debattartikel som var otroligt genomtänkt, kan jag säga. Och som bara var till för att skada. Ja, men det var ju en fejk. Alltså det var en riktig person. Men det var ju den här unga muslimska kvinnan som man hade skapat en fejk med e-mailadress och skickat den till oss och VLT och jag vet inte vilka andra tidningar. Och den unga debattredaktören som hanterade där slarvade, så hamnade den i tiden. Men det skulle egentligen inte gått att stoppa. Jag vet inte riktigt hur man ska göra det faktiskt heller, även om vi hade följt våra rutiner i det fallet. Publicerades den i papperstidningen också, eller? Dessvärre, ja. Vilken dag var det då? För att upplysa. Ja, i onsdags. Ja. Tack för pappers. KB har den, om inte annat. Ja. KB, Kungliga biblioteket. Ja, just det. Vill du ta upp någonting som... Du hade en fin punktlista som du avslutade med. Ja. Jag hade en punktlista med några goda förslag, men... Jeg er enig med det. Jeg tror kanskje det kommer til å øke. Og hadde vi hatt en løsning, så hadde det ikke økt. Men jeg tror, som du sier, at det er ikke nødvendigvis at vi må ha strengere lover, men de lovene vi har må følges bedre, så politiet må følge opp mer. Og vi må hele tiden ha fokus på det, og ikke miste det, og at ikke si oss fornøyd med at vi topper listene på World Press Freedom Index. Final words?
Well, my final word is that I will continue just to investigate and publish all information I get from any extremist or programming or whatever organizations, and never will become silenced. And then also I do a lot of supporting of other journalists and also other professionals, like so many people need other people's help, and also I have been given so much help and support. So whenever you see a journalist or a researcher or whoever in trouble, then please publicly support him or her. He needs it really much. And then, because if you're just passing by and looking but not doing anything, that means that you accept it. And maybe you will be next. So. Det där var väldigt bra. Är det någon brinnande avslutande fråga? Varsågod. Jag skulle ha ett förslag. Jag har inte sett på ishockey. Jag har skrivit en rapport till 92 när ÖB angrepp mig för att jag var desinformatör. Och sen dess har jag verkat på nätet och det fungerar utmärkt. Men sen kommer vi i den här situationen att här står människor enbart på mediasida. Ni släpper inte fram en enda röst från sosmedia. Utom Jessica är verkligen bra för att du lyfter upp verkligen. Du tar i den stora media det som nätet hävdar. Men det blir den sorgliga situationen som president Halonen gjorde just i förra i förrgår påpekade, att i Finland finns två åsikter om det. Och Jessica tar fram den ena åsikten och fäller som en hund mot den andra åsikten. Vi måste tåla att det finns två åsikter. Och jag tror att Sverige man är lite längre bort ifrån två åsikter än i Finland. Det var inte bara två åsikter, det var väldigt annat. Ja, det är ju helt klart att det är en viktig fråga, till exempel i medieutredningen där man talar om framtidens mediebruk, så den stora frågan gällande demokrati är ju att lika mycket som yttrandefrihet måste befrämjas, så hur skydda från desinformation? Och där väcker man ju förstås frågan om hatsajterna, fuskmedia, sån media som deltar i självreglerande verksamhet och skillnaderna dem emellan. Det här är ju verkligen en branschfråga. Vill ni kommentera detta? Vi har vidrört lite hatsajternas roll i näthat, men i övrigt. Ja, det där med fusk, det är ju ingenting specifikt för media inte. Vi ser ju exempel på exempel hur forskare, läkare och andra manipulerar sina resultat för att då nå framgångar. Och den här desinformationen politiskt, vetenskapligt, ekonomiskt, vad det än är, det får vi liksom se i vitögat och inse att det kommer alltid att vara så. Sen vill det ju till att lära oss att se igenom det här med källkritiska ögon då, granska och värdera. Vare sig det då en vetenskaplig artikel i Lancet eller det är en insändare i Eskilstuna-Kuriren, så vill det ju till att förhålla sig till kritiskt det man läser. Krävs resurser. Krävs tid och resurser. Det är det som också är en del av problemet. Ja, och lite konspiratoriskt tänkande kanske ibland också. Va? Man utgår ifrån att det här är något djävulskap. Det kan vara nyttigt. I lagom doser. Ja, var det den här uppmaning till utbildning och vidare bildning som får avsluta vår panel? Då tackar jag för mig. Och... Tack så mycket till panelen. Tack. Tack så mycket. Vi har köpt några blommor åt er, men vi har istället ett litet bokbord här bakom där ni är välkomna att välja en varsin bok. Det är ett utbud av svensk och finsk skönlitteratur. Så varsågoda. Blommorna vissnar så snabbt. En läsupplevelse, den har man med sig hela livet om den är tillräckligt stark. Tack så mycket och välkomna ner i första våningen där vi bjuder på någonting att dricka och lite frisk luft också. Vår gård är öppen ikväll. Så välkomna dit.